Mycket kul. Två ställen som vi har lagt in sten inne på. Ja, och den ligger här det första. Ja. Det är dumt. Ja, det är tre med den. Gör bedömning själv. Ja, det är dumt. 20 kvar. Koncentration nu. Tio. Fem. Höger 5,50. Easy. Kort vänster 4,30. Vänster 3,40. Höger 1 plus i vägskäl 50. Jävla skillnad på fästet. Ja. Höger 3, easy. Vänster 4 minus, nyper late, 2 minus, sten inner, 40. Varning, lucka, late, höger 1 plus, narrow, över bro, 40. Vänster 1, line, upp, 100. Höger 6, 320. Varning, smalt, kort vänster 260. Något 80. Höger 2, sten inne. Höger 2 här, sten inne. Den andra har vi lagt in efter. 150. Vänster 3. Vänster 3, långa. 150. Höger 6, 100. Sen minus 30. Jag har fått det. Donkat 30. Vänster 4 plus.